Hallå eller, nu är det mitt i natten igen tänkte jag säga, men det är bra sent, jag har haft en sminke på mig bra många timmar, men vi ska prata om det här. Det här var en av 2019s absoluta vinnare både hos er och hos mig. Det här är alltså Apoteket AB:s egna märke Apoliva, deras adventskalender 2020. Och den släpps egentligen inte först på måndag, men jag var inne i butiken och bara snälla, I love you, please give it to me. Och här är den nu alltså, den är så himla fin. Jag tror att jag kommer att ha en reklamlänk till den här. I så fall lämnar jag den redan för, det betyder jättemycket för mig. Om ni tar er tiden att klicka in på reklamlänken och handla kalendern, om ni ändå planerar att handla den. För det är en jättefin adventskalender, det är helt övertygad om, med tanke på hur bra förra årets var. Men jag tänker att vi ska hoppa in i den här och öppna den nu. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder supermycket för mig. Jag har min bra pincett igen, jag har äntligen hittat den. Den har inte varit med många kalendrar i år för jag slarvar bort den hela tiden. Men låt oss öppna den här busen, jag vet inte vad ni ser. Jag hoppas att ni ser helt ok och mycket. Och här är lucka nummer 2. Här borta är lucka nummer 1. I lucka nummer 1 så är det ingenting. Fuck, eller fuck. Det har definitivt åkt ut fler saker i den här. Ha, den kommer säkert. Lucka nummer 1, det kan jag lova er. För lucka nummer 2 har inte heller någonting i sig. Åh. Jag har på riktigt köpt den, ställt den inne på jobbet, jobbat och bärt den försiktigt hem. Ha, 2 luckor, inga produkter. Det går bra nu hörni. Vi kör lucka nummer 3 då och se om vi kan få vår första produkt. Här ligger det grejer till höger och vänster. I lucka nummer 3 så har vi i alla fall Apolivas duschkräm. Och det här är alltså en fuktighetsbevarande och milt rengörande dusch. Som luktar svagt av någon typ av blomma. Jättegod, den är milt parfymad ja, så det, och det var den verkligen. Milt parfymerad, helt klart. Duschtvål. Lucka nummer 4. Första produkten, lucka nummer 4. Här har vi Lip Gloss. Eller ett, jo då, det här är ett lipgloss i färg nummer 7. Full size läppglans. Jag behöll ganska mycket från Apoliva adventskalender förra året. Läppglansen var en av de bästa sakerna. Jag hade inte börjat använda läppglans riktigt på samma sätt som jag gör idag. När jag har det nästan dagligen. Men jag tyckte jättemycket om läppglansen ifrån förra året. Så jag kommer definitivt att behålla, om det kommer fler dem, men någon av dem. För röd är kanske inte min absolut bästa färg kanske. Lucka nummer 6 är där. 5, den är här. Vi får se om det är någon här bra. Jajamän. Vi har fått en full size Apoliva ekosortiment. Deras ögonkräm då. Och det är en flaska så här med en pump, vilket jag älskar. Älskar ögonkrämer. Den här är normalt till torr hud, den är oparfumerad. Och den har aloe vera, avokadoolja, aprikoskärnolja och rosenextrakt. Älskar ögonkrämer, det här är definitivt någonting som jag vill spara. Den här kalendern kostar förut bara 599 kronor. Så den här är alltid, eller var förra året, fantastiskt bra värde. Vi öppnar nummer 6. Den här är lite svårare att öppna luckorna va. Oh, den här testade jag faktiskt första gången för några veckor sedan från förra året. Det här är Apolivas cleansing rengöringsmoss. Och jag tog med den här för det var en av få som fick plats i mitt lilla bagage när jag reste iväg. Jättetrevlig cleanser. Nu har jag precis öppnat den nu då, den från förra året. Men det är precis den här och den var jättetrevlig. Definitivt en vinnande liten produkt. Jag gillar foams, jag gillar hur de rengör huden. Jag gillar hur bekväma de är och allting. Ja men jag gillar smidigheten av ett rengöringsmos. 16, då ska vi ha nummer 20. Det finns inte, lite svårt att hitta luckorna på den här. Det får man ju faktiskt säga, där är 8. 17, 7, den är här nere. Det ser ut att vara en stor lucka. Ska vi se. Okej, här har det skett en olycka. Vi ska se, ni ser ingenting såklart. I lucka nummer 7 så är det, den var lite sned bara, det var olyckan. 2 stycken ansiktsmasker, det är den lugnande och den uppfriskande. Och det är såna här satchels då, så det blir som en engång eller kanske 2 gång. Typ jag vet att vi använde förra året, då använde jag och Fredrik samma liksom en gång. Så vi maskade bara samtidigt. Jag tycker att de här typer av förpackningar är lite tråkigt, men också helt ok i en så här fast billig kalender. Så det får gå. 8 hade vi någonstans. 8 har vi här. Okej.
vi se. Oj, här var det hela. Här låg hela kalendern. Vi drar väl bara ut saker i en lucka. Jag vet inte vilken det är, kanske den här som var nummer två. Så har vi fått en sned pincett. Älskar pincetter, inte världens roligaste grej att få. Men det här var också en av de vinnande grejerna från förra året. Skitbra, jag använder min fortfarande. Svinstid bra, så jättetrevligt. Sen ligger det här då en djuprengörande ansiktsmask. Jag vet inte om det är den här eller om det ligger liksom två här. Jag vet inte vilken jag har stulit de här från. Kanske ettan. För den var ju så stor ju, kanske ettan. Men det här är också två stycken såna här. Det är djuprengörande ansiktsmask och återfuktande ansiktsmask. Så vi har fyra stycken såna här och jag tycker som sagt att det är helt ok. Ganska roligt ändå tycker jag. Men själva luckan då som vi öppnar, det är ju lucka nummer åtta. Och i lucka nummer åtta så är det en deodorant. Det här är från deras Fresh-serie och det är, den är parfymerad, men den är parfymerad för en känslig hud. Och den är alkoholfri. Den har vårdande vitamin E. Mm, den luktar jättegott. Men väldigt lite. Den här får jag nog testa, jag tror aldrig att jag har testat en spraydeo innan. Det är inte riktigt min grej. Men kul, jag har väldigt mycket problem med deodoranter. Jag får ont efter ett tag, de slutar funka etc. Nu har jag använt den här väldigt länge och den har verkligen funkat, den är nästan slut faktiskt. Jag älskar den. Men definitivt, den här ska jag definitivt ta kvar och testa. I love me some full sizes. Vad var det här nu då? Åtta eller? Ja. Då tar vi nummer nio som är här under bettan. Inte de lättaste luckorna att komma in i alltså. Oh, läppstift. I love läppstift. Men snälla, släpp in mig. För övrigt en av marknadens estetiskt vackraste kalendrar hittills. Alltså den är så himla fin. Ett läppstift har vi i alla fall och det här är i läppstift nummer 01 som heter ljusbeige och satan vad fin. Oh, jättefint läppstift också i full size. Which I love. Och den är magnetisk, kolla. Ooh. Beautiful. Nummer 10. I lucka nummer 10 så har vi fått en body lotion som är skönt mjukgörande och återfuktande. Väldigt milt parfymerad även den här. Väldigt trevlig, lugn och behaglig doft. Som jag tycker väldigt mycket om, roligt. Jag är ganska säker på att jag tyckte om den här förra året. Jag sparade väldigt mycket från Apoliva förra året. Boom. Bam, bam, bam. Jag behöver nummer 11, där är nummer 12. Nej. Sörni. Någon nummer 11 blir det ändå, jävlar inte. 19, 17, 20, 15, 22, 12. Var det 11 öppnade eller? Nej. Det kan det väl inte ha varit. Eller kan det? 10 var det väl. Snälla. Jättesvårt att se. Här nere. Här lucka nummer 11. Vi ska se vad som du bjussar på i lucka nummer 11. Oj! I lucka nummer 11 så är det Hair Care Moisturizing Shampoo. Mm, också luktar jättegott. Också ganska milt parfymerat. Men jag gillar just schampo och balsam, får gärna dofta mycket. Det är återfuktigt i alla fall och ger håret naturlig glans, berikat med fuktbindande glycerin och pantenol. Spännande. Jag tror inte vi fick så mycket hårvård förra året. Men jag tar inte gift på det påståendet. Här nere har vi lucka nummer 12, den ser ut att vara lite mindre. Oh no, en liten pennvässare. Jag har fått väldigt lite pennvässare. Alltså sånt här i år, plock liksom. Men kul. Alltså det är som sagt ändå en billig kalender. Och det verkar vara en så himla bra mix. Och jag tycker verkligen om den här. Lucka nummer 13. Oh, cleansing lotion. Nej, förlåt, jag tar tillbaka allt. Vi har fått ansiktsskrubben ifrån Palmoliva. Nej, Palmoliva, nu ni. Jävlar är det sent på dagen. Apoliva har vi fått deras scrub. Ansiktsscrub. Det är en milt exfolierande produkt som är snäll att ta hand om huden. Den är oparfumerad och doftar typ ingenting. Som en lotion, en oparfumerad lotion. Kul med lite ansiktsvård, tycker jag.
15 har vi där, varav vi 14 då. Den har vi här. Du ser att det går liksom inte riktigt då. Oj då. Här var det tomt. Det måste väl varit där som maskerna var innan då. Jag gillar inte när grejerna flyttar omkring, förlåt, men det kan inte vara så jävla svårt. 15 har jag här borta på hörnet. Och i lucka nummer 15 som inte vill öppna sig för mig, så har vi ett läxerat. Det är ett, men satan, släpp. Det här är Apolivas serat för torra läppar. Jag är ju, ni kan kalla mig läppbalsam queen. Hela mitt liv, hela mitt vuxna liv, och då säger jag vuxen efter 13 års ålder kanske, har jag kroniska eksem som jag är utredd för hos läkaren, på läpparna, som kommer och går som de tycker. Jag har testat typ alla läppsyl och läppbalsam och vårdande grejer på marknaden. Inte testat Apolivas faktiskt. Så den ska jag definitivt ta kvar. Jag borde göra ett stort läppsylrecension, eller läppbalsam, eller vårdande läppprodukter kanske. Ja, låt oss se. 16 har vi här borta. Om det är någonting i den då. Jajamän. Jajamän. I den så har vi handkräm. Spännande. Älskar handkrämer också. Älskar allting som man kan smörja med, allting som man kan måla med, allting som man kan spraya, allting. Älskar i alla fall att smörja mig. Där är handkrämen. Den luktar typ ingenting heller. Den är fuktighetsbevarande, den kladdar inte. Den innehåller vegetabiliska oljor. Mycket spännande. Jag vet inte vad för dialekt idag. Jag kanske byter några gånger till under själva videon. Så att säga. Här borta har vi lucka nummer 17. Låt oss se. Det är balsamet tror jag. Det är det. Till shampoo. Vi har shampoo och vi har balsam i samma serie. Samma sak där. Berikad med glycerin och pantenol. Och ger naturlig glans. Oj oj oj, rivela så jävla stället bara. Snälla röra. 18 då. Den här kalendern börjar se lite sliten ut hörni. Bara lite. 18 har vi här uppe. Då river jag så här. Oh, lipgloss. Vi har fått ett lipgloss i färgen nummer 02. Den heter beige. Den här är inte beige. Men jag sparar ju mycket hellre den här än den röda. För att jag tror att jag kommer få mycket, mycket, mycket mer användning. Och jag tyckte som sagt genuint om den här. Jag måste bara kolla vilken, vad numret var som jag sparade förra året. Men så himla bra. Gud vad roligt. Åh, oh, I love makeup. Lucka nummer 19. Där har vi en dagkräm för normal till torr hud. Så tekniskt sett har du ju fått en rutin här. Du har fått rengöringen, du har fått ansiktsskrubben, dagkrämen och ögonkrämen som ligger här någonstans. Och det gillar vi. Älskar när man får fulla rutiner så man bara kan känna att man verkligen får alla stegen liksom. I love it. Vad är det här för lite skitgrejer som får finnas här? 20, det är 4 luckor kvar alltså. Där har vi rengöringslotionen som jag trodde skrubben var. Det här är rengöringslotionen då, och det här är typ som en liten skonsammare rengöring, men framförallt så funkar den här också på smink. Testade den också förra året, extremt nice. Jag gillar då att köra den här, sen mossen och sen skrubben. I love it. Love me some lotions. 21 har vi här uppe i hörnet. We have lip gloss. Nej, det har vi inte. Vi har lipstick igen och det här är i färgen mörkröd. Åh! Oh, vad sexy röd. Oj, oj, oj. Vad ni kommer få ligga om ni har det här på er. Om ni är över 18, det vill säga. Mycket bra. Mycket, mycket bra. Extremt fint. I love it. Så fint. 22, where you wait. Där är 23, här nere igen. 22, nu ska vi se. Och där var det då inte heller någonting. Där är det väl då, antar jag, också den någon, jag vet inte. Det kan inte vara masken alltid liksom. Jag vet inte vad som skulle ha varit där. Men någonting skulle vara i 22 i alla fall. 23, jag tror mascara. Jag tror rätt. Vi har fått en volymmascara i färgen nummer svart. Och det är en full size mascara, vilket är fantastiskt. Det är typ bara full size produkter, så som de säljs i butik. Vilket jag tycker om. Nu ska vi se här då. Nu är det lucka nummer 24. Du ska bryta här så att vi inte har missat något. Ja, i lucka nummer 24 så fick vi en handkräm. Kunde inte mascaran ha varit den sista.
Det tycker jag hade varit ett bättre avslut. Vi ska alldeles strax här i bild nu få en sammanfattning på allt som är i. Jag ska bara dubbelkolla så att jag faktiskt har öppnat 24 luckor. Det verkar jag ha gjort. Den ser ut som att den har varit på fest, hörni. Men jätteroligt verkligen. Ni får ju som sagt en sammanfattning i bild nu. Supertrevlig kalender. Bra grejer, det är smink, det är hudvård, det är shampoo och balsam, det är deo. Det är lite utfyllnader men inte mycket. Minst lika bra som förra året. Absolut en vinnare för 599 kronor. Jag lämnar som sagt en reklamlänk här nedanför om ni är sugna på att handla. Om ni handlar i butik så går det ju inte, men om ni är sugna på att handla via nätet så är det bara att shoppa på. Om den mot förmodan är borttagen på hemsidan nu när videon kommer upp så kommer jag uppdatera här nere så fort som kalendern har kommit in i lagret. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video med Apoliva adventskalendern. Ha en fantastisk dag och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!